går bra. Det går toppen. Jag kollar på olika tjuvar som har rymt och så, men det verkar inte som att det är någon tjuv som rymt. Larmet! Regata har hållit elakt i flera år och har mördat väldigt många personer. Det kändaste han har gjort är när han mördade 65 personer på en ö 1983. Vänta! Hej! Hej! Vad heter du? Vad heter du? Får jag se ditt pass? Passet? Passet nu! Passet! Inget pass. Nej, precis. Så är det. Men vi vill se ditt pass bara.